Vi har gjort en nyttokalkyl för digitala brev för vår organisation som jag kommer visa er nu. Och jag som pratar heter Amanda Sundberg och jag har agerat som analysledare i det här arbetet. Så en nyttokalkyl, det är där vi dels beskriver alla nyttor och kostnader som vi förväntar oss från en förändring. Och de kan vara både i pengar, de kan vara i form av frigjorda resurser som vi omfördelar till någonting annat. Mer kvalitetsnyttor eller kostnader, mjukare värden och miljö eller klimatnyttor och kostnader. Men förutom att vi då identifierar och beskriver alla nyttor och kostnader som vi förväntar oss så värderar vi nyttor och kostnader i pengar där det är möjligt. Och då brukar vi visa upp resultatet från den värderingen i ett sånt här diagram där vi har räknat över 6 år. Anledningen till att vi har valt att göra nyttokalkylen för digitala brev, det är att vår ledning vill ha ett väl underbyggt underlag för beslut om en eventuell övergång till digitala brev. Men utöver det så tror vi också att nyttokalkylen och det arbete vi har gjort för att förstå nyttor och kostnader med den här förändringen kan hjälpa oss att stödja kloka beslut om vi väl ska genomföra förändringen. Och vi jämför två olika scenarier eller alternativ i nyttokalkylen. Det ena ser ni till vänster och det är att vi tänker oss att vi ska fortsätta skicka pappersbrev precis så som vi gör idag. Och det andra alternativet som ni ser till höger, det är att vi tänker oss att vi skickar digitala brev till de invånare som så önskar. Så det här är den jämförelse som ligger till grund för allt jag kommer visa er nu. Och med den här jämförelsen i botten så har vi jobbat med att hitta alla tänkbara effekter och sen analysera dem genom att rita en effektkedja. Och med hjälp av effektkedjan så har vi kunnat identifiera det vi tror är våra nyttor, alltså det vi verkligen tycker är värdefullt i den här förändringen och även då våra kostnader. Så det vi kommer visa här på nästa bild är resultatet från den analysen. Så här har vi de nyttor som vi har hittat och då har vi några nyttor som vi värderar i pengar och några nyttor som vi inte värderar i pengar. Och de nyttor vi värderar i pengar, det är dels frigjord tid för personal. Och det handlar om att ja, det går helt enkelt snabbare att skicka ett brev digitalt eftersom det bara är 2-3 klick i datorn. Jämfört med då att man skickar ett pappersbrev så behöver man skriva ut, gå till skrivaren och hämta, vika, kuvertera, frankera och lägga på rätt ställe. Så det här tror vi kommer frigöra en hel del tid och vi skickar ändå en hel del brev varje år i vår organisation till invånarna. Den andra nyttan som vi har värderat i pengar är minskade kostnader för papper och porto. Och den uppstår helt enkelt genom att vi inte längre behöver betala de kostnaderna när breven går digitalt. Sen tillkommer ju andra kostnader för att skicka digitala brev och de har vi sen på kostnadssidan, så de kommer där. Sen har vi nyttorna som vi inte har värderat i pengar och det är dels att vi förväntar oss en ökad trygghet för invånare. För de invånare som kan ta emot digitala brev. För att deras brev då dels kommer komma fram snabbare direkt istället för att invånarna ska behöva vänta kanske 1 eller 2 dagar på att få brev från oss. Och dels att invånarna kan vara säkra på att ingen annan har öppnat deras brev eftersom det krävs att de identifierar sig för att få kunna öppna brevet. Och det här tror vi kommer bidra till en ökad trygghet. Sen förväntar vi oss också en positiv klimatpåverkan jämfört med om vi inte skulle göra detta. Och det är eftersom att utifrån att breven inte längre behöver transporteras fysiskt utan skickas digitalt. På kostnadssidan har vi på samma sätt kostnader som vi har värderat i pengar och några som vi inte har värderat i pengar. Bland de vi har värderat i pengar så har vi teknisk anpassning av system, av vårt verksamhetssystem och det tror vi kommer vara en ganska stor kostnad, även om vi inte har kunnat få särskilt exakta siffror än. Vi har också kostnader för projektledning där vi tror att vi kommer behöva ta extern hjälp av konsulter, som blir en finansiell kostnad. Och vi har abonnemangskostnaden för tjänsten, där vi förväntar oss att det kommer vara
en kostnad per digitalt brev. Och sen har vi också omfördelningskostnader, alltså där vi tar av våra befintliga resurser och omfördelar till det här ändamålet, alltså till att arbeta med våra digitala brev. Och det är dels i förvaltningen av den tekniska lösningen. Där tror vi att vi kommer behöva fördela om resurser för att kunna jobba med det. Men vi tror inte att vi behöver anställa, utan vi kan behålla vår personal som vi har idag för att jobba med detta. Men vi kommer behöva göra vissa förändringar då. Och sen har vi en omfördelningskostnad för införande, utbildning och förändringsledning. Och det här kommer ju vara tid som alla som skickar brev idag kommer behöva lägga lite tid på den här övergången. Och några kommer behöva lägga extra mycket tid för att titta på verksamhetsrutiner och organisation och hur vi ska jobba med detta. Och det är en kostnad som vi ser framför allt initialt i början av den här omställningen. Sen har vi också några kostnader som inte har värderats i pengar. Och det är en kvalitetskostnad att vi förväntar oss en viss ökad stress för personalen i början. Och den andra kostnaden som vi inte har värderat i pengar är koldioxidutsläpp för hårdvara och serverdrift. Vi har också identifierat lite hinder och risker för att de här nyttorna som vi hoppas på ska uppstå, som vi behöver beakta och kanske arbeta vidare med om vi gör den här förändringen. Och det är att vi just nu i alla fall ser att vi har ont om tid i vår organisation för den här typen av förändringar. Och det kan ju vara ett hinder då för att lyckas med förändringen. Och sen har vi identifierat några risker också. Dels undrar vi om de tjänster som finns är tillräckligt användarvänliga, både för personalen och för invånarna, så att vi verkligen får den här höga användningen som vi hoppas på. Och vi undrar också om det finns en risk för ökad känsla av utanförskap för de invånare som inte vill ha digitala brev utan fortsätta ta emot pappersbrev. Och resultatet visar att det här skulle kunna vara en god investering. Vi har ju en stor finansiell kostnad första året i den tekniska anpassningen. Men sen förväntar vi oss att den här frigjorda tiden, de ljusgröna staplarna, kommer att vara värd ganska mycket och så pass mycket att våra nyttor överstiger kostnaderna efter 6 år med 174 000. Så det här betyder att på 6 år då så får vi tillbaka en nettonytta på 0,5 kronor för varje investerad krona vi har gjort. Tittar vi bara på finansiella kostnader och finansiella nyttor så kommer vi inte göra någon finansiell besparing på detta, utan vi kommer ju snarare ha en finansiell kostnad som efter 6 år uppgår till 119 000 kronor. Så det är väldigt bra att ha med sig det, att vi kommer inte spara pengar på detta, men beroende på vad vi väljer att göra med den här frigjorda tiden så kommer vi kunna se ett bättre och kanske mycket bättre resultat i vår verksamhet. Vi har testat lite olika scenarier på hur många digitala brev vi skulle kunna tänkas skicka. Och även när vi skickar lite färre digitala brev, som lägst 60%, så har vi ändå en positiv nettonytta här efter 6 år. Så det betyder att vår kalkyl ändå är ganska säker. Alltså, det är ganska säkert att vi skulle ha ett positivt resultat efter 6 år. I alla fall utifrån de här tre scenarierna. Kort om styrkor och svagheter i kalkylen. Styrkor är att vi tror att vi har fått med alla intressenter som påverkas av förändringen och identifierat alla nyttor och kostnader. En svaghet är att alla nyttor inte är värderade i pengar. Och vi är också osäkra på hur många invånare som kommer vilja ha digitala brev, så där finns en osäkerhet.